Att kopiera alla kommentarerna från ett Word-dokument kan vara en utmaning. Och jag hittar inget snyggt och modernt sätt att göra det här på. Men jag ska visa ett fult och gammalt sätt som faktiskt fungerar. Och det här är en riktigt konstig omväg. Börja med att gå till arkiv. Och nu har jag öppnat den här från webben, så då väljer jag spara en kopia. Har du öppnat den från datorn så står det spara som. Och sen är hela tricket att du behöver spara den som en webbsida. Så du väljer här uppe att du vill spara som webbsida HTML ska det stå. Sen behöver du hitta en plats att spara den på och jag vill helt enkelt leta mig fram till skrivbordet på min dator. Och så väljer jag spara. I Word blev det inte speciellt stor skillnad. Det ser bara lite fulare ut. Men jag tar och stänger Word. Och så tittar jag på skrivbordet där jag sparade. Och här ligger det nu en webbsida. Det ser jag på att den har samma symbol som jag har för mitt webbsidesprogram. Jag dubbelklickar på den. Nu öppnades det här i mitt webbsidesprogram och det ser fortfarande ganska fult och konstigt ut. Men kolla här nu när jag scrollar ner. Tada! Här nere ligger alla kommentarerna från dokumentet i en lista. Det enda jag behöver göra är att markera dem och högerklicka och välja att jag vill kopiera dem. Och när jag har gjort det så väljer jag att öppna ett helt nytt tomt Word-dokument och klistra in dem. Och för att få det att se lite vettigare ut så kan jag ju sen gå till Visa och välja att jag vill ha utskriftslayout istället. Sådär ja, det blev väl tjusigt. Eller egentligen, inte speciellt tjusigt. Men det funkar, det är det som är vitsen.